Ett lätt sätt för att kolla om ni hugger bra eller inte, det är att se på hur leran ser ut efteråt. Om det är direkt snitt i delen, då har ni huggit hela vägen rakt av också, då har ni gjort det bra. Om ni märker att det är som en hoppbacke här, då har ni någonstans skarvat av. Då har ni inte lagt hugget helt korrekt. Man kan inte få omedelbart feedback på att vi har hugget. Ni kollar på hur leran ser ut efteråt. Försök kolla som en central vinkel på mig. Jag tror då. Thank you.
cyklar runt om du vill ta dig. Jag ställer upp. Thank you.
passar sig. Thank you.
alldeles för nöjd med det. Bra.
Thank you.
Ge sabeln till Emil. Nej, ge sabeln. Okej. Där finns det Daniel. Ja, det är nog. Ja, jag vet. Det är lite... Får inte gå runt och leva. Det var fan vad vass också. Thank you.
Så ja. Ja. Klipper bort det, Axel. Vad sa du? Jag klipper bort det. Göra en glad gubbe nu, Julia. Snett underifrån och raka upp till en skap. Jajamän!
Du kommer från andra sidan. Inga pengar. Lindar upp deras. Tur att du blev det med scout, så.